Ja, då var vi framme hos oss. Vi har tåget som kom in på det spåret där borta. Och mot Göteborg. Och där stod ett annat som går in. Men det andra fortsatte i den riktningen. Så nu är vi här på stationen i Alingsås. 5 oktober 2019. Ja. Här har vi stationshuset här. Ja. Fantastiskt att vara tillbaka igen. Så att säga. Ja.